The thing that I love about this is that people from all over the world have come together with various different types of knowledge and backgrounds, and they bring all of this to the table, and they combine with the students from Örebro who are studying AI and also the students from the music school. And when all of these wonderful minds come together, some really exciting things happen. Festivalen är viktig för oss för att just nu vill vi testa hur det är att kombinera AI och olika ämnen. Till exempel musik. Och det här blir ett sätt för oss att prova att mötas över ämnesgränserna. För mig det bästa med festivalen har varit den här öppna kreativa processen. Att alla kommer med sina idéer och sen inom loppet av en väldigt kort tid då försöker man konkretisera idéerna och sen skapa någon slags prototyp. Men det bästa har varit att se att det faktiskt fungerar. Så länge människor möts så kan de komma på innovationer tillsammans. They start to get inspired by all of these different ways in which we can solve those problems, and then they start to build ideas in real life to test them. So in the robotics lab currently we have teams working on dance AI with a system that is detecting motion but is then launching new methods of communication by detecting motion. So I'm super excited to try and be in the robotics space here and try and see how we can look at robotics and music and performance and try and come up with some counter narratives that aren't focused on time or efficiency and more about human creativity and exploring our relationship and communications with robots or technology. I think music changes in response to the technology in interesting ways. Quite often the way music technology is presented to musicians is not the way musicians use the technology. It's kind of there's a transformation when creative people break the rules of what the technology is intended for, and that's connecting the technology also in a social sense, in that music has to exist not just in a lab or in a studio, it has to exist amongst the people. And Music Tech Fest is about possible futures for music. It's about inventors, it's about science, connecting with the musicians and creators in other areas. And when people who specialise get together with people they're unfamiliar with, that's when some great stuff can happen. Det som är häftigt med den här festivalen är kombinationen mellan musik och teknik. Det har varit enormt kreativt och vi har också fått lite olika kriterier som har fått oss att tänka på ett annat sätt och jobba i lite andra banor än vad vi annars brukar göra. Vilket har varit superkul. Det jag älskar med musik är väl att uttrycka sig helt enkelt. Både genom olika känslor i musiken och texten och liksom, hela det paketet tycker jag blir ett väldigt kraftfullt sätt att uttrycka sig på. Det bästa med den här festivalen och Music Tech Fest tycker jag, och det kan låta lite klyschigt, men det är verkligen möten med människor. Men det jag tar med mig härifrån och som jag tycker att, Volvo är ett extremt stort företag som är beroende av innovation också och nytänk, och speciellt nu i det här paradigmskiftet när det går över till elbilar och självkörande fordon och sådär. Det är just den här blandningen av olika människor från helt olika bakgrunder och erfarenheter. Det är så värdefullt för att det tvingar en att tänka på ett nytt sätt.